Du är min bästa vän. Därför ger jag dig en vacker ring som jag har gjort. Som jag har gjort. Det var ett gamla örhänge. Det är inte mitt. Nu släpper du in henne. Det är inte din lägenhet, okej, jag fixar. Du är ju för helvete politik! Är det någonting överhuvudtaget som stämmer överens med din upplevelse? Ta med den som har kommit i kläm och din barn ska aldrig, aldrig dö. Vet du en sak?